Hej och välkomna till Hälsingland runt. Den här gången så befinner vi oss strax utanför Ljusdal på Bränta och kollar om det blir någon traktorpulling i år. Och här står jag med... Jag och Bertil Olsson, ordförande i Hälsinglands traktorpulling. Blir någon traktorpulling i sommar för oss som vill veta? Jajamän, det kommer att bli. Vi ligger ganska långt fram i planeringen med... Och, ja, jo, i år kör vi. Det har varit lite tunga år med covid och innan med det tredje, men nu är vi på banan igen. Hur taggad är du då? Ja, faktiskt riktigt taggad. Det blir riktigt roligt, det gör det. Blir det något nytt i år eller? Det kan det bli. Det håller vi lite... Ja, det kan det bli. Ja, nu är vi vid banan, traktorpullingbanan i Ljusdal. Och den är 100 meter lång. Och starten har vi där borta. Och det går ju till så att man har en bromsvagn som man kopplar efter traktorn. Och sen får man dra häråt då. Och under tiden vagnen dras häråt då, så går han tyngre och tyngre och tyngre. Och man ska komma så långt som möjligt. Kör man 100 meter som man passerar flaggstängen här, då har man gjort en full pull. Då har man lyckats. Den som vinner, den drar längst och på kortast tid. Vilka förhållanden är bäst för publiken och för tävlingen? Är det någon skillnad där? Ja, regn brukar vi ha. Men det är inte bra för varken tävlingen eller publiken eller någonting. Och inte jättevarmt heller, för då åker man ju heller på badstrand. En lite lagom dag med lite sol och sådär då. Och det blir i år. Det hoppas vi på. Det har vi fixat. Ja, under tävlingsdagen då så kommer man montera upp en läktare här. Och sen kommer det att spärras av mellan publik och banan då. Sen längst ner har vi depån då, där alla traktorer och man sköter servicen mellan dragarna och så. Här nere blir ett stort serveringstält med afterpulling på lördag kväll. Sen har vi även utställare här på den delen. Maskinutställning med allt från snöskotrar till traktorer och jordbruksmaskiner. Och ja, lördag kväll, då brukar det vara bra fart på Bränta. När är det här då? Det är den... Jag kommer inte ihåg datumen. Är det den 6 juli? Mm. Nu har du tittat upp här, när var det? 6 juli kör vi.